så ska du igång. Berätta, Örjan, hur det kändes. Ja, men jättemysig med det. Jättetrevlig på alla sätt och vis. Lite lagom flegmatiskt och där. Sprang och tittade på lite allt möjligt. Och sprang på lite halvfart, men känns väldigt fin i övrigt. Var det så att du fick påminna henne lite över upploppet om att hålla fokus? Ja, jag fick liksom hålla henne lite på fokus hela vägen, så att säga. Hon sprang och kikade lite grann då, men hon gjorde det man begärde av henne. Mm. Är det en sån här häst som man känner att det är lite extra i, eller? Ja, man hoppas ju det. Det är ju väl för tidigt att säga någonting om det, men att det är lite övermedel, det kan man ju redan säga. Men sen hur långt det räcker, det får ju framtiden utvisa. Men trevlig sort, helt klart. Ja, men verkligen. Andra segern för kvällen. Grattis, Örjan. Tack, tack. Vi tar några ord med ägarrepresentant också. En ägarrepresentant som heter... Emil från Tapwell. Stort grattis. Ja, men tusen tack, tusen tack. Det här var någonting extra. Ja, men hon har sett fin ut hela tiden, så det var ju fantastiskt att hon såg så underbar ut idag också. Ja, och vänta in och få uppleva det här då. Ja, det är stort, vi har väntat på det länge, men nu känns det såklart superbra. Och jättetack till Rej och stallet och skötarna som har gjort det grymt. Stort grattis, du ska få gå ut och ta en bild med hästen här, grattis. Ja, underbart, tusen tack.